Medeltiden har fått sitt namn utifrån uppfattningen om att det är en mellanperiod i vår historia. Den tråkiga transportsträckan i historieboken mellan tiderna som verkligen har betydelse. En tid då det var mörker och förfall och människor dog som flugor. 1000 år av tråk, helt enkelt. Men stämmer det? Ja, delvis. Så det är allt från pestepidemier, folkvandringar, krig, förföljelser, men också en blomstringstid på vissa sätt med till exempel jordbruket utvecklas. Så det är också positiva saker som händer under medeltiden. Ja, allt är inte svart eller vitt och 1000 år av historia kanske inte kan sammanfattas som en parentes. Så vad var det egentligen som hände under medeltiden? Och hur var det att leva då? Den tidiga europeiska historien kan i stora drag delas in i tre epoker. Det här är som sagt den i mitten. Men hur fick den egentligen namnet? Vilka var det som bestämde att det mest utmärkande med 1000 år av historien var att den just kom mellan två andra? Jo, det uppkommer redan i slutet av 1400-talet när italienska humanister börjar läsa antika texter igen. Då tycker de nämligen själva att de är i en ny tid. Och resultatet utav det är ju att tiden emellan antiken och den här nya tiden framstår som en ganska tråkig och besvärlig period som man nu har kommit över, va? Ja, den här tråkiga tiden börjar när kejsarmakten i Rom faller och slutar när Christopher Columbus anländer till Amerika. Låt oss ta oss till början. Det romerska riket har fallit och Europa står i ruinerna av det som en gång var. Det finns inte längre en stark centralmakt som håller ihop kontinenten. Kvar finns en splittrad värld som består av massa små riken. De här små kungadömmarna, de har inte möjligheten att hålla upp så som romarriket har gjort. Vägarna förfaller och därmed minskar handeln. Och därmed blir det mindre riken, mindre städer och lite oroligare helt enkelt. När man går in i den här tidiga medeltiden så är det lite som att gå in i ett främmande landskap. Världshandeln minskar dramatiskt och med den också penningekonomin. När det romerska skattesystemet är borta blir kungarna i de små kungadömena allt fattigare. För många människor blir lösningen att flytta ut på landet och bli självförsörjande. I det här främmande landskapet finns det trots allt en stabil grund att luta sig mot och till och med ha runt halsen. Här har jag nu ett litet kors och det här visar ju verkligen att vi är kristna under medeltiden. Och kyrkan styr hela människans liv, från vaggan till graven. Religionen är alltid närvarande helt enkelt och man ska påminnas om det också. Man kan säga att kyrkan är kvar som ett sorts förenande kitt för ett nytt Europa som är politiskt splittrat men som ändå hänger ihop kulturellt. I det politiskt splittrade Europa ser kyrkan till att bevara det latinska språket och den kyrkliga organisationen sträcker sig över flera riken. Men nu drabbas kontinenten av en period med kallt och fuktigt klimat som leder till missväxt, svält och hunger. Och det är inte ens det största bekymret. De drabbas av en böldpest, en pandemi, alltså den första ordentliga pandemin. Den justinianska pesten sveper över Europa och skördar 25 miljoner liv. Och där får kyrkan då en väldigt stor betydelse för de här människorna. För kyrkan kan då förklara varför finns det så mycket ont i samhället. Varför är det svält? Varför är det så mycket sjukdomar? Religionen var inte bara någonting som för sig gick i huvudet eller i hjärtat på folk. Utan det var en del av samhället. Man tänkte på sitt eget samhälle som ett kristet samhälle. Kyrkan är egentligen den enda starka organisationen som finns och blir därmed också en av de starkaste makterna i Europa. För de svaga kungarna blir kyrkan en avgörande faktor för att få tillbaka sin makt. En som tar fasta på kyrkans makt och allierar sig med den är Karl den store. Han ärver det enorma Frankerriket av sin pappa Pippin den lille. Och det visar sig ganska så snart att Karl är en hejare på att expandera sitt rike. Men det är inte helt enkelt att kontrollera och administrera det här stora riket. Han behöver soldater. Massa soldater.
Och han inser ju att de är väldigt viktiga, att de håller sig trogna. Så att han ger dem mark för att de ska då vara lojala mot honom. Och på så sätt så skapar han en massa grevedömen i sitt stora kungarike. Och det är ju ett sätt att administrera det här stora riket. Och Karls lösning kommer leda till ett helt nytt samhällssystem. Feodalsamhället. Men hur fungerar feodalsamhället egentligen? Kungen som har blivit utropad till kung av Guds nåd av kyrkan styr över ett landområde. Men kungen har varken pengar eller soldater, så han delar upp sin mark i mindre områden. Dessa områden förlänas, alltså de tilldelas och ges till stormän som svär en trohetsed till kungen. Förutom eden får de betala med överskottet från jordbruket och bistå med soldater. De som jobbar på jordbruken är såklart inte stormän. De är bönder som alltså inte äger sin egen mark. Ofta brukar feodalsamhället illustreras med en sån här pyramid. Men det vore att förenkla det. Exempelvis kan en kvinna i det övre skiktet ha mer gemensamt med en bondkvinna än med sin egen man. Det finns allt ifrån byalag till gillen, en massa organisationer kan man säga, som inte är hierarkiska egentligen, utan där alla har en plats och ser sig som en del av en enhet. I Sverige är vi så långt ifrån det här nya samhällssystemet det går. Medan övriga Europa har tidig medeltid så är vi lite efter här uppe. Vi befinner oss fortfarande i vikingatid. Runt om vid Europas kuster sprider vikingaskeppen skräck. Man plundrar, man utlovar beskydd och man upprättar handelskontakter. På så vis så är vikingarna ett uttryck för en samhällsbildning som liksom fungerar väldigt mycket som sjöburna riken med kontroll av olika landområden. Som ett sjöburet rike är vikingarna beroende av vatten och mycket av deras framgångar ligger just i deras skickliga skeppsteknik. Man utarbetar en metod att producera väldigt tunna bordplankor så att det blir lätta att smäckra skepp och de är grundgående. Och sen har man segel som har tagit åratal att producera. På 1000-talet kommer Sverige att ta steget in i medeltiden. Och det sker när vi till slut följer resten av Europa och omfamnar kristendomen. Den svenska kungen Olof Skötkonung döper sig och de gamla asagudarna fasas ut. Men hur mycket förändras livet för dåtidens svenskar? Den stora förändringen för människor, det är när man inte längre begraver hemma vid gården utan man börjar begrava sina döda i vigd jord vid en kyrka. Kristnandet av Sverige blir en lång process men leder i förlängningen till att vårt samhälle liknar resten av Europa. Och i det här samhället finns de här, riddarna. Riddarna är en form av yrkessoldater som med häst och rustning krigar för den som betalar honom. De dominerar ute på slagfälten men hos bönderna och kyrkan är de kanske inte så populära. Det finns flera vittnesuppgifter om hur bönder har blivit ruinerade när riddarna haft stora turnerspel på deras marker. Kyrkan ser ju länge riddarna som regelrätta gangsters. Samtidigt så inser man med tiden att vi är beroende av de här som någon form av poliskår och livvakter. Så därför så accepterar man de här beväpnade riddarna. Kyrkan står nämligen inför ett problem som riddarna kan hjälpa dem med. På den arabiska halvön har Mohammed fått en uppenbarelse. Och inom väldigt kort period egentligen så utökas ju islam och tar över hela den arabiska halvön och kan expandera långt upp, även mot Europa. När islam har spritt sig på det här sättet, ja, då är man plötsligt granne med det kristna Västeuropa och det får flera konsekvenser. Den första är naturligtvis militär, va? Det leder till konflikter. En av de platser som muslimerna har erövrat är den heliga staden Jerusalem. År 1095 håller påven Urban den andra en predikan. Hans uppmaning till Europas befolkning är tydlig. Ta er till Jerusalem. Befria Jerusalem. Och där lovade han de som deltog i kriget för att befria Jerusalem. Om de dog skulle de komma direkt i himlen. På påvens uppmaning så beger sig det första korståget från Europa till Jerusalem. Och med det så inleds det första heliga kriget i kyrkans namn. Korstågstanken är faktiskt att det är en försvarskrig. Den vill försvara kristendomen, ta tillbaka de områden som har varit kristna.
För kyrkan är förlusten av det heliga landet så enorm att det nu gäller att få med sig folket i kampen om att ta tillbaka det som nu muslimerna kontrollerar. Dessa korståg beskrivs som ett krig mot kyrkans fiender och som ger förlåtelse för dina synder. Men i kristendomen är det en synd att döda en annan människa. Hur kommer det sig då att människor helt plötsligt kan tänka sig att bryta mot ett av de 10 budorden? Jag tror att den viktigaste förklaringen är mentalt. Man försökte desperat att ta bort synd. Alla människor synder på något sätt. Om man hade slått ihjäl sin svägermoder, det hände då och då. Då i principet skulle de här stora män som hade gjort det gå runt i 7 år till alla kyrkor inom stiftet och be om förlåtelse. Det gillade dem inte, men då kunde de få avlat. De kunde byta ut den bikten med en annan, till exempel att ta på korståg. Och det tyckte de var mycket roligare. Under de kommande 100 åren kommer det gå korståg runt om i Europa för att ta tillbaka det som en gång varit kristet. Efter erövringen av Jerusalem i 1099, där blir det en idé om korstågen. Och vi kan se bara 2 år senare så förer man korståg i Spanien. Kallar det korståg på samma sätt som till Jerusalem. I slutet av 1200-talet faller det kristna Jerusalem en sista gång och hamnar åter under muslimsk kontroll, och i samband med det så är korstågens tid slut. Ni minns det där kalla, mörka Europa där pesten härjar? Glöm det. Klimatet blir äntligen varmare och solen skiner bokstavligen över befolkningen. Bönderna kan odla på nya jordar, befolkningen börjar växa och nu är vi i den så kallade högmedeltiden. Det där Europa som var ett främmande landskap i antikens ruiner, ja, det verkar ha rest sig ur askan och växt sig ganska så stadigt. Med högmedeltiden så kommer nya invasioner inom jordbruket, till exempel då den djupgående plogen och hästskon. Och det här ger då ett överskott i jordbruket, vilket gör att man då kan främja handeln så att fler börjar då flytta till städerna. Städerna som försvann efter romarrikets fall, de gör nu storslagen comeback. Överallt växer samhällen fram och med en blomstrande handel finns det åter pengar i flödet. Det byggs nya stora pampiga katedraler och de första universiteten grundas. Innanför stadens murar hittar du allt du kan tänkas behöva. Något nytt att ha på fötterna? Ja, då går du till skomakaren. Behöver du en ny skål? Då letar du bara upp en krukmakare. Med alla medeltidens föremål så kommer man ju personerna nära. Det här fatet har ju funnits hemma hos någon. I den här grytan som ni bara ser själva tassen av så har ju någon lagat mat. Framförallt så är vi katoliker och det innebär att vi fastar. Och då åt man fisk, och lite mer fisk och kanske ännu lite mera fisk. Och då måste vi ju kunna definiera vad en fisk är. Och en fisk, enligt medeltidens sätt att se på det, det var ett djur som simmar i vattnet. Och därför kunde man äta bäver och säl också. För att kunna sälja fisk måste handelsmannen ta sig in i staden. Och staden har en massa olika regler att förhålla sig till. Man organiserar sig och bestämmer vem som får utföra hantverk och inte, och vem som får handla med vad och så där. Det är ingen fri marknadsekonomi, absolut inte. Trots regler och förordningar är livet nu som bäst för den medeltida människan, med ett blomstrande stadsliv, bäver i magen och en handel som i alla fall existerar. Men man ska inte ropa hej förrän man kommit över bäcken. För när befolkningen ökar så blir det högre konkurrens om arbete och mark. Många tvingas odla på marker som inte ger goda skördar. På vissa ställen i Europa så är det missväxt. Befolkningen börjar minska. Sen så kommer ju det riktiga dråpslaget. Det är digerdöden. År 1347 kommer pesten tillbaka. Den här gången är det Venedig som först drabbas av sjukdomen och nu lämnar den ingen oberörd. Lyssna på den här samtida dikten som italienaren Francesco Petrarca skriver. Ve oss, sorg överallt, överallt fasa. Husen står tomma, städerna öde, åkrarna oskötta, vägarna täckta med lik. Överallt en fasansfull ödslighet. Skulle du tro detta, du som lever långt senare? Hur ska kommande släkten kunna tro att det en gång funnits en tid när nästan hela jorden var utan invånare? Ja, inga muntra tongångar där direkt. Folk frågar sig varför de ännu en gång måste drabbas av hemskheter. Den mest uppenbara förklaringen måste ju vara att
den Gud som härskar över universum är vred på människorna helt enkelt. Vi är ju syndfulla allihopa, det vet man ju att man är, och det här är någon typ av straff. I vissa byar kommer så många som 80% av människorna att dö. Totalt dör cirka 30-40 miljoner människor i Europa. Man får ju också komma ihåg att det här var ju människor som var vana vid olika typer av hot mot livet hela tiden. Även andra sjukdomar var ju jättefarliga. Arbetet kunde vara jättefarligt. Förväntningarna på att leva länge var kanske inte så höga. Några som faktiskt får det bättre är de bönder som överlever digerdöden. Åkermarkerna står nu tomma, det har aldrig varit så billigt att äga mark. De bönder som har råd kan äntligen köpa sin egen lantplätt och därmed bryta sig loss från sin feodalherre. Det finns också andra som passar på att bryta sig loss från det feodala systemet, kungarna. Det är ett utarmat samhälle, och för att få in pengar så dammar kungarna av det gamla romerska skattesystemet. Med skatteväsendet så kan kungen beskatta fler människor, vilket då skapar en förbättrad administration och ändå en rikare kungamakt som då också kan öka sin makt över både folket men också expandera över andra riken. Och med det så börjar det feodala samhället att luckras upp. Ungefär samtidigt ger sig Kristoffer Columbus ut på öppet hav. Och det ses också som slutpunkten för medeltiden. Nu är den tusenåriga historiska parentesen slut. Ja, det var en hel del mörker under de tusen åren som medeltiden pågick. Men det har inte alltid setts tillbaka på som en transportsträcka. Går man tillbaka till 1800-talet så var medeltiden någonting som man var väldigt intresserad av. Man såg tillbaka på medeltiden som en tid där det fanns ideal i samhället, där det fanns en gemenskap. Medeltiden utspelar sig i Europa, men utanför våra gränser händer det andra, minst lika viktiga händelser. I Kina är det Song-dynastin som leder landet och senare Ming-dynastin. Där uppfinns bland annat kompassen och boktrycket, något som kommer vara avgörande för Europas framtid. På den arabiska halvön medför islams expansion en enorm kunskapsutveckling inom bland annat medicin, astronomi och matematik. Hur kan vi då veta allt det här som hände för så länge sedan? Det är lite som en pusseldeckare, att man måste ha många olika typer av bitar på plats. Det är liksom rasade husväggar, det är eldstäder, det är kläder som folk har haft. När man drar upp stolpar i långhus så kan de fortfarande lukta tjära, för man har impregnerat dem med tjära och stuckit ner dem i backen för att de ska hålla längre. Vi behöver dock inte dra upp husstolpar för att hitta spår av medeltiden runt omkring oss. Medeltiden är ju en helt grundläggande period för det mesta som vi känner igen i vårt samhälle. Stadslivet, det urbana, är ju en medeltida uppfinning. Alltså när vi går i en gammal stad längs de här krokiga, vindlande gatorna, så går vi ju i fotspåren av våra medeltida föregångare.